fortsätta inte. Hon vred med bubben på huvudet. Vad hon blåser. Helt skit är det. Vad fan är det? Jag berättar för honom. Vad sa du? Det var jävla. Vad sa du? Jag berättar om den jävla hunden. Munka TV. Mot svenska åt det. Helt skit. Vad gjorde han då? Helt visa jag. Berätta. Berätta, jag lyssnar. Nej, jag orkar. Jag får visa. Skit i det. Det är inte filma, Johan. Berätta nu. Men är det där? Men är det där du jobbar? Ja, ja. Helt sjukt. Fan alltså, så är det. Går det. Ja, nu ska vi på skola med hunden, sa hon. Fan, den jävla hunden har ju droppat alla de små hundarna här. Fan, jag skulle bara släppa den fri i 12 timmar om det skulle vara lugg. Ja, men två koppel också. Va? Två koppel och så är det så mjuk och här. Och så är det stor och stor. Och håller. Helt cool. Ja, det man ska se det med egna ögon. Det är på övervitt. Man måste se det med egna ögon. Helt cool. Ja, går hon kommer ut imorgon också. Då gör man så här. Kom då. Hon kan inte hålla ut nu. Och så de jävla två lysvästarna in på huden och en på hund. Fan vad det ser ut. Ja, det är skit. Jag lovar, ni skulle bara åka in för att se på det. Det är på jobb. Kan vi inte göra det hem? Kom imorgon, Tobbe, ska du få se